förtröstning med mycket goda medarbetare med miljontals frivilliga har Barack Obama genomfört en historisk valkampanj för närmast militär precision. Linda, en av de många volontärerna, har satsat runt 75 000 kronor av egna medel för att i fem olika delstater arbeta för Obama. Hon varnar för vad det kan betyda. Many people will be so disenfranchised that they'll never come back, they'll never vote again. And there will be massive rioting. It'll be everywhere. It won't be in just one city. It'll be all over the United States. Om Obama skulle förlora valet så beror det på ras, det menar statsvetare och valanalytiker. Kampen mot rasismen har gjort framsteg, men den finns alltid kvar. Här är det